Välkomna till Halmstad flygklubbs flygdag söndagen den 5 september. Publiken strömmade till och i klubbstugan höll Hans Johansson briefing med piloterna. Fem är lång i Zeta och flyger i 10 minuter. Klockan 12, Tigermat. Och det är inga problem med radiokommunikation och sånt här. För din del. Ja, inte vad du vet i alla fall då. Ja. Och för 12 och 15. Inga konstigheter heller. Bra, det var förprogrammet då. Själva huvudprogrammet. Fallskärm, informationshoppning klockan 13. Har ni avsnitt i programmet? Och det sätts sen samman så att ni inte trängs. Du är medveten om det också. 28, har du några önskemål då för till? Defilering. Ingen konstigt heller va? Nej, då så. Det är några frågor eller tillägg nu på det här programmet. Har vi Kurt Johansson? Det är en av de piloter vi ska träffa senare. Han flyger i JA37 Viggen. Och så har flygproven börjat och det är Per Cederqvist som med sin Tiger Mott inleder den. Thank you.
En av dagens uppvisningspiloter här i Halmstad flygshow är Alf Ingesson Thor, och han flyger uppvisning med Saab Safir, men också som sparringpartner till Per Cederqvist. Alf, hur många år har du flugit uppvisning? Ja, uppvisningar. Jag började 83-84 egentligen. Jag har flugit i flygvapens regi, framförallt på SK50, Saab Safir, sådana här gamla tanter i olika färger. Och även som rote 2 lite grann inom på 37-systemet. Men framförallt är det propeller som jag har hållit på mycket med. Sen har jag även hållit på med segelflyguppvisningar lite grann. Men också har jag flugit mycket med Per Cederqvist. Den där token som går runt bakom här nu, som inte får vara med just nu i bild. Va? Men han brukar ha bild ganska mycket också när vi håller på och flyger. Så att det är säkert bra. Det är så när man flyger upp med honom att... Jag flyger alltid som tvåa nämligen, så rote 2. Det beror på att han vill alltid visa var du ska vara, och det är väl lika bra det, för han som äger flygmaskinen också. Okej, okay, men du, din sysselsättning har varit de senaste åren att flyga. Du har en gulmålad Saab Safir med nummer 85. Den har du hållit på att flyga ett otal flyguppvisningar. Hur många flyguppvisningar har du egentligen gjort med den här maskinen? Jag räknade faktiskt efter det här i julas när den gick ur den militära verksamheten, och jag har gjort 432 uppvisningar med just den kärran. Oräknat antal träningar som kanske rör sig om en 200-300 också i den där. Totalt har jag flugit själv just den individen 085 över 1000 timmar. Så att det har blivit en del genom åren. Det är ganska mycket. Men du är specialiserad på flyga just Safir, för du har ju väl blivit gjort känd på just som vara en Safir-pilot att göra uppvisningar med just Safiren. Ja, det är det väl, i och med att jag Safiren hade legat nere som uppvisning ett antal år när jag tog upp det, början på 80-talet, ihop med en kille som heter Roffe Hallersbo. Så vi höll på tillsammans i ett år, sen slutade han till linjeflyg. Och sen var det bara mer och mer utav det där. Och då har jag flugit då flygvapens gamla klassiska program från 50-60-talet som folk tycker är kul att se. Så att det är gammal nostalgi, vintage flygning det handlar om. Samtidigt så har det alltid varit att visa upp för folk vad flygvapnets kvalitet, både personellt och materiellt, står för, även om det är gamla flygmaskiner. Det är också ett inslag i rekryteringsbiten att visa upp att man kan hålla på med på det här sättet också. Sen är det ju alltid intressant att hoppa ifrån ena dagen i 37an, nästa dag i SK50, tredje dagen i Tiger Mode, sen 37 igen och så olika saker. Det är väl det som är tjusningen i hela, att flyga så mycket olika grejer. Man kan mer eller mindre säga att flyga är att leva, det har blivit ett sätt för dig. Ja, jag har hållit på med flyg sedan 15 år med segelflyga, och sen håller jag i princip på med flygning i framförallt den här typen av flygning. Jag har hållit på med fallskärmshoppning ganska mycket också. Bägge mina söner hoppar fallskärm och även fallskärmsuppvisningar. En av våra uppvisningspunkter är ju bland annat att hoppa fallskärm ifrån just måtten här. Mm. Vilket vi gör då och då. Kommer du att fortsätta att flyga uppvisning med Saab Safir nu? Får vi se Alf Ingesson Thor i framtiden flyga den här SK50? Det vet jag inte. Nu i år har jag haft den här individen från Karlsborg och flugit med. Det beror på om jag har tillgång till ett flygplan som jag kan disponera på det sättet som behövs om man ska ha en verksamhet ordentligt igång på det hela. Men det så återstår att se. Förhoppningsvis så har jag en Safir den här också igång nästa år.
Det är trevligt, men i varje fall så får vi se dig som sparringpartner till, som du så själv sa, eller som nummer två till Per Cederqvist. Ja, det är han som brukar förlora ballongjakterna. Vi håller med dig. Okej, Alf, vi tackar dig för detta här och som sagt så får vi se det här på flygshowen idag. Tack så du ha. Tack så du ha. Och så är det då dags för SK50 Saab Safir som här flygs av just allting som tog. Från F10 kommer J35-braken. Ingemar Axelsson är uppvisningspilot.
Och så ska vi få bevittna luftstrid mellan två stycken taggermått. De flygs av Per Cederqvist och Alf Ingesson Thor. Speaker är Jasmin Fockerman. Och det är inte så att det är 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 så att det är
motståndare. Och så får vi gärna leder om att och då får vi se vem som vinner. Tack så mycket. Och här visar Halmstad segelflygklubb upp en av sina maskiner. En ask 21. Och nästa programpunkt, det är flygräddning med flygvapnets helikopter 3. Denna helikopter kommer från F10 och kommer att visa flygräddning samt lite grann lågflygning. Att helikoptern är användbar i mer än flygräddning.
Och så är det då dags för Hercules. Den flygs av Anders Wahlström som har ett förflutet i Team 60. Nu ska vi se flygvapnets största flygplan. Ser ni att man har flöjlat, man har ställt propellerna så att de står helt stilla när vi flyger. Det här är alltså jätte... Man kan ta 91 passagerare eller 61 stycken fallskärmsjägare med full utrustning. Jag ser den som står där. Det är Hulken i vit och blå. Han är grön under. Det är inte lastmästaren som stod där och vinkade. Såg du det? Helt fantastiskt. Vi har ju lovat 300 för att få den bilen. Så fort hjulen kommer till marken så reverserar man och bromsar för fullt för att få stopp på en max 305. Och här ser vi en SK60 Bulldog som kommer från F5 TFOS. Den flygs av Per-Olof Olsson. Thank you.
till för FMs anställda FM-jubilhet. Den här föreningen sysslar med lite av varje, bland annat lite museiverksamhet, AC-utbildning på SK50 och lite annat små jippon. Och där flygplan. Och så är det då dags för SK28 Vampire som kommer från Ljungbyhels aeronautiska sällskap. Den flygs av Bertil Gehert här idag. Han dyker ner. Ja, där tog han den första ballongen. 1-0 till Per Cederqvist. Killarna. Nu har vi 3 ballonger i luften. Det här blir nog svår match för dem. I alla fall de där 2 ballongerna som följs åt kommer över fältet. Annars kommer de lite för högt upp. Där tog Per sin andra ballong. 2-1 till Per Cederqvist alltså. Och vi har Alf Ingesson Thor på väg in här. Åkt här. Nej. Det var ingen ballong som var på rätt plats. Får vi se här. Vi har en ballong högt uppe. Nej, den är för högt upp. Per dyker ner här nu. Ska vi se om han tar den röda ballongen. Nu då, Alf. Där har du en orange ballong. Ja, där tog han den. 3-1 till Per Cederqvist alltså. Och 2 nya ballonger. Den ballongen eller? Nej. Jag missade den. Den tog Per istället. 6-3. Ja, det här är ju en tävling som har pågått hela säsongen här på olika flygdagar runt om i landet. Och jag vet att båda grabbarna är lika ivriga att ta de här ballongerna. Och de har väl vunnit ungefär varannan gång. Så de är lika duktiga på att ta de här ballongerna utan och den här tävlingen de kommer fortsätta på ett annat ställe vid något annat tillfälle. Men ballongjakten är alltså slut här idag. Och vi tackar så mycket för oss och önskar er en fortsatt trevlig dag här i Halmstad. Tack så mycket! Ja, en av dagens uppvisningspiloter är Kurt Johansson som kommer från F-17 och flyger uppvisning med JA-37 Viggen. Det är hans 9:e säsong han är inne på och han kommer att göra en uppvisning här idag på Halmstad för Halmstad flygklubb. Och jag hälsar Kurt välkommen. Berätta lite grann om det här med uppvisningsjobbet, Kurt. Ja, det är ju
Det är ju en fråga som jag förmodligen kan prata i flera timmar om. Och det, så länge ska jag väl inte plåga er. Men det är ett frivilligt arbete som vi, i alla fall i flygvapnet är det frivilligt. Man måste då ha en familj som ställer upp eller orkar att man håller på med det här på helgerna. Och man måste ha ett flygintresse som gör att man tycker det är intressant och givande att åka ut och visa upp sig bland människor. Man är väl lite som en teaterapa, så man tycker att det är kul att visa upp sig. Och som jag skämtsamt brukar säga, det är kul att bullra på folk och få beröm för det. För att vanligen när vi bullrar på folk så får vi en jävla massa skäll. Men det får vi inte nu, utan nu får man vanligen mest beröm. Ja, jag började som du sa med det här för 9 år sedan. Och då går det till så att man tränar in ett... Man bestämmer sig för ett program och man pratar med föregående uppvisningspiloter och så vidare. Och om faror och fällor och så vidare. Sen tränar man in det här programmet. Man börjar på lite högre höjder och med lite större säkerhetsmarginaler. Och sen kommer man ner då på, som i våra fall är lägsta höjd 100 meter för att avsluta eller genomföra en avancerad manöver. Och lägsta höjd totalt sett är 50 meter då. För hela programmet. Och sen får man det godkänt utav sin flygchef och sin flottillchef. Som sedermera skriver till chefen för flygvapnet. Och han godkänner oss då. Va? Så vi kommer på order varje år. Eller det kommer ut papper varje år som säger att han och han och han får fortsätta med det här uppvisningsprogrammet. Skulle jag bryta mot bestämmelserna eller flyga väldigt illa eller indisciplinärt eller någonting, då kan man alltså ta det här uppdraget ifrån mig med omgående verkan. Så att om någon tror att man kan hålla på och busa omkring precis som om hela världen vore ens egen, så kan man alltså inte göra det, utan det finns noggranna bestämmelser för hur saker och ting ska gå till. Flygplanet som du flyger, det är en JA37 Viggen. Hur står den i förhållande till andra europeiska flygplan då när det gäller jaktflyget i Europa då? Har du någon kommentar till det kort? Ja, det är väl en av Europas i bruk varande bästa jaktflygplan. Utan tvekan. Både vad det gäller systemmässigt och beväpning och annat. Sen den nya generationen flygplan som kommer i paritet med JAS och Rafael och de här då... Då blir vi ju frånåkta och det kommer ännu svårare och duktigare system och så vidare. Men utav de som är i bruk så är JA37 absolut en av de bästa jaktmaskinerna. När man är jaktpilot så får man ju inte flyga i hur många år som helst. När brukar man kunna lägga av, eller finns det någon speciella bestämmelser för detta här kort? Nej, det är väl så att nu för tiden så är det mera... Man tar tillvara folket på ett annat sätt nu, så att vi flyger väl någonstans mellan 40 och 45 år brukar man normalt sett säga att det börjar vara dags att sadla om till något annat. Och det är ju också för att vi måste få in nya killar på divisionen, få en åldersstruktur som gör att inte vi har bara 40-45-åringar som alla ska gå i pension samtidigt, utan vi måste ju få en pyramid eller en bas att stå på. Det ska helst vara några stycken unga, några medelålders i flygsammanhang då, och några lite äldre som överför visdom, och i den mån vi har någon visdom. Men vi har i alla fall en massa kunskaper och vi har en massa rutin och så vidare som vi kan få över till de nya grabbarna. Så att säga att ungefär 40-45 år. Jag ska ju själv nu börja flyga helikopter och jag är 44, jag fyller 45 härnäst. Då blir det 10:e året nästa år kanske du får flyga, så du kan runda av det med jämna siffror. Jag hoppas att jag får vara med nästa år också. Jag om hjärtat och blodtrycket och allt annat stoppar så. Eller hjärtat ska väl inte stoppa, utan det ska väl förhoppningsvis fungera som vanligt. Ja, det får vi verkligen hoppas Kurt. Och om någon liten stund kommer Kurt med den här JA37 Viggen som vi har bakom oss att visa en uppvisning hur jaktviggen kan flyga. Och därför så tackar vi Kurt och önskar honom lycka till på flyguppvisningen här då. Ja, tack. Tack så mycket Kurt.
100 km i timmen. Och så var det en liten. Och här har vi flygdagsspeakern Christer Hammarström som har försett oss med information om flygprogrammen hela dagen. Ja, och här har vi Alf Ingesson Thor igen med sin SK50 Saab Safir. Ja, och flygdagen börjar närma sig till slut nu när Alf Ingesson Thor gör den sista uppvisningen för dagen. I Halmstad är slut och här vi ser har uppvisningsledaren Hans Johansson. Ja, stämmer. Och hur ser du på flygdagen nu när den är slut, Hans? Ja, ser vi det till det flygoperativa så har den fungerat alldeles utmärkt. Professionellt uppträdande av alla piloterna och vi har hållit tidsschema så vi, i det avseendet är vi mycket nöjda. Hur många har varit och tittat på era flygshow här då, tror du? Ja, de första beräkningarna tyder på att vi har haft mellan 4 och 5 tusen betalande och sen har vi haft 1 000 utanför som har tittat gratis.
Det här med 4-5 tusen, är det någonting som du tycker man ska vara nöjd med från flygklubben av det här slaget? Ja, det får jag väl säga. Det har ju varit en del flygdagar runt omkring och det har ju varit dåligt väder tidigare. Och kanske inte så många som tror att det skulle bli bra väder den här helgen heller. Men jag tror vi ska vara nöjda på klubben. Ja, det får jag hoppas att ni ska vara. Det har ju faktiskt varit en mycket fin flygdag här och vädret har ni verkligen haft tur med. En sån här flygdag, där måste ju ligga mycket arbete bakom detta här, Hans. När börjar ni planera den här flygdagen för den här dagen? Ja, skissningen på flygdagen påbörjades ju för ett år sedan. Sen har ju då arbetet successivt trappats upp och de senaste veckorna har ju varit ett intensivt arbete av huvuddelen av medlemmarna. Kanske inte så mycket för oss som haft med det flygoperativa att göra, kommit ganska billigt undan, men alla andra kringarbeten har krävt mycket jobb från klubbens medlemmar. Är det någonting som ni hade tänkt att ha här på flygdagen men som ni har varit tvingade till att stryka eller som ni inte har kunnat få hit här? Vi hade väl hoppats en gång i tiden på att få Team 60 hit då, som vanligt, men de är tyvärr upptagna med en uppvisning nere i Belgien denna veckoslutet. Och sen hade vi väl preliminärt en Saab 2000, men något har väl lagt hinder för det. De är ju mitt i sitt utprovningsprogram. Ja, vi kan väl bara tacka ifrån Halmstad och önska Halmstad flygklubb lycka till i fortsättningen. Och tack för en trevlig flygdag här ifrån Halmstad. Det blir Halmstads egen uppvisningsgrupp som får avsluta den här flygdagen.